På din skoter. Jag vet inte hur det kan bli så här. Jag måste gå till min skoter. Jävla fan. Vet du hur jobbigt det är att gå i den här snön? Jag fattar inte att det ska vara så jävla svårt. Det känns som man liksom börjar om varenda gång man ut och åker. Jag kan fan inte ens svänga idag. Fick någon annan köpt mig. Fuck. Okej, jag sitter fast. Åh. Ska jag få mig upp nu då? Vad sa du? Det har svettats jättemycket här nere. Här borta står Jenny. Jag sitter fast med benet. Jag har fastnat med benet. Jag gjorde exakt likadant. Ja, det är rätt när det är så här molnigt. Luft, så nu kommer jag bli klar. Thank you.
Tack! Jag kan stänga.